Henrik Rommel, det blev förlust idag till slut. Så skrev siffrorna 4-1 till Skellefteå. Vad tycker du om matchen? Vi kommer ut lite dåligt då. De gör två snabba och efter det så kommer vi inte riktigt i kapp. Vi försöker, men i slutet så rinner det på med någon till i öppen kasse då, när vi försöker trycka på. Men det är de i början som gör att vi förlorar. Det som du nämnde, en dålig start, men sen så trycker vi på och spelar faktiskt väldigt bra hockey. Vad är det som saknas för att vi inte ska ta 3 poäng? För vi är så väldigt starkt motståndare, men vi kanske är det bättre laget i den här matchen. Ja, efter de 10 tycker jag vi är jävligt bra, men alltså det är just de i början, det är för jävla dåligt. Alltså, jag vet själv att jag var inne på första där och lite dåligt försvarsspel. Vi var inte riktigt vakna alltså, första 10, och det är därför vi förlorade. För annars tycker jag, som du säger, vi hade en ganska bra spel efter det och liksom fick press på dem. Sen så är det ju så att du är en av många juniorer som har kommit upp här. Många tycker det är grymt kul att se. Vad är det som gör att ni presterar så bra på den här nivån? Jag vet inte, alltså. Det är svårt att säga. Alltså, vi har inte gått jättebra i J20, men vi har. När vi kommer upp så vi bara kört, tror jag. Tror det är det som gör det. Liksom. Man kopplar bort och liksom att man ska göra saker hit och dit, utan man bara går in och kör. Det tror jag är därför det går bra. De som inte vet vem du är, så måste vi ändå nämna. Du är, och jag har fått prata med Patrik Gildefalk som har varit ungdomstränare i AIK fotboll. Du har ett stort löfte i fotbollen. Hur kom det sig att du valde hockey till slut? Det vet jag faktiskt inte varför, men det var ett tag där som jag faktiskt slutade lite på hockey och ville satsa på fotbollen. Men då så sa pappa faktiskt till att jag skulle börja lira, och då började jag lira lite. Jag var lite trött på hockey, fick spela back och jag vet inte fan. Så började jag lira ändå och sen igen. Sen var det till slut att jag tröttnade på fotbollen, så här tråkiga träningar på vintern och så här. Så jag tyckte det var nog träningarna, hockeyträning är mycket roligare. Så det är du som har mest bollkänsla av de juniorer som kommit upp, eller? Jag vet inte, vilka är de andra? Ja, Teddan är jävligt bra också med bollen, alltså, även fast han inte lirar fotboll, jag vet inte. Men jag borde ha bäst, men jag vet inte. Svårt. Nu, om man ser på den här matchen, hur gör vi förändringar för att ta 3 poäng nu på lördag istället? Jag vet faktiskt inte, men alltså, ta bort de där första 10 så tror jag vi kommer ta 3 poäng. Alltså, kör 60 minuter så tycker jag ser bra ut.